Nu ska vi prata om addition och subtraktion av vektorer. Då ska vi börja med addition av vektorer. Och då hur man adderar parallella vektorer. Vi ska ta ett exempel. Det här ska symbolisera en så kallad rulltrappa som finns på exempelvis flygplatser. Det vill säga den går parallellt med golvet. Man kommer inte uppåt någonting utan den går bara rakt fram. Det här rullbandet har en viss hastighet. Och en hastighet är en vektor för det har ju både en storlek och en riktning. Om vi kallar den här hastigheten för VA. Och då ritar vi ut den att den här hastigheten är riktad åt höger. VA kallar vi den. Hur snabbt färdas det här rullbandet då? Vi kan säga att det färdas 7 meter per sekund. Då har vi då storleken på vektorn, men behöver riktning också. Då skriver jag att det är åt höger. För då vet vi att det är ditåt som riktningen är. På det här rullbandet kan man ju promenera. Så vi tar en person som promenerar på det här rullbandet. Den går då med en viss hastighet. Och den hastigheten är samma riktning som rullbandet. Och därav parallella vektorer. Så här är en person som går med en viss hastighet som vi kallar för VB. Den här hastigheten, ja den kan vi säga att den är 5 meter per sekund. Och riktningen då åt höger. Och här ser vi nu att vi har parallella vektorer för de har samma riktning. Då är frågan, en person som står på golvet och ser den här personen gå förbi. Vilken hastighet tycker den personen att den här har? Det vill säga, vad blir den sammanlagda hastigheten VA plus VB? Och då kan vi vara noga med att vi ska ha vektorsträckor som är vektorer. Vad blir det här? Ja, det man kan göra är att man kan rita ut det här som pilar. För man kan symbolisera vektorer som pilar. Om vi då tar VA, 7 meter per sekund. Kan vi symbolisera att den är så lång. Det är alltså VA. Och VB, hastigheten på den personen, 5 meter per sekund. Samma riktning, men den ska ju vara kortare. Så ritar man inte lika lång. Vad blir då den sammanlagda? Jo, då vill vi då addera de här. Så de har samma riktning. Så kan vi då flytta en av de här vektorerna så att den biter den andra vektorn i svansen. För en vektor får man flytta precis hur man vill. Bara man inte ändrar riktningen eller storleken. Så om jag väljer att rita ut VA igen. Jag får ju då flytta den så jag ser att jag flyttar den hit. Här är VA. Och sen ska jag rita ut VB igen. Och då ska jag rita ut så den börjar där den första vektorn slutar. Och eftersom den har samma riktning så fortsätter jag bara här. Och nu ser vi då att nu har vi egentligen en enda stor pil här. Det vill säga vi kan ersätta de här två pilarna med en enda stor. Och det här är då VA plus VB. Och det här kallas då för en resultant. Det vill säga det här är en ersättningspil för de här två pilarna. Så det innebär alltså att så här blir då hastigheten uttryckt i om man vill visa med pilar. Men hur blir det då rent numeriskt? Ja, vi har ju då här VA och VB. Då tar vi då VA plus VB. VA 7 meter per sekund åt höger plus VB som är 5 meter per sekund åt höger. Så här får vi 7 plus 5 är 12 meter per sekund och riktningen är då åt höger.
eftersom det var riktningen på de båda andra hastigheterna. Så det ser vi då att man kan addera parallella vektorer genom att man bara förlänger pilen. Man får ju två stycken pilar och så tar man då en resulterande pil där. Och eftersom de har samma riktning, då kan man bara addera ihop värdena på hastigheterna. Hur gör man då om man har motriktade vektorer? Ja, vi ska ta samma typ av exempel där vi då har ett rullband med en viss hastighet, VA. Den är fortfarande samma, så vi skriver att VA är lika med 7 meter per sekund åt höger. Och sen har vi en person på det här rullbandet, men som kanske inte har uppfattat vilket håll man ska gå. Så den går i motsatt riktning och jämförs med rullbandets riktning. Så det här är vårt VB nu. Och VB, ja, vi kan säga att den här personen går med en hastighet av 3 meter per sekund. Och vilken riktning? Jo, åt vänster. Så nu har vi då olika riktningar. De är helt motriktade. Hur gör man då? Jo, man gör precis som i det här fallet. Vi kan rita upp de här två hastigheterna i form av pilar. Där vi då har VA åt det här hållet. Och sen har vi då VB åt motsatt håll. Och hur får vi då ut summan av VA plus VB? För det vill vi ha ut. Om en person står vid sidan här, vilken hastighet tycker den att den här personen går med? Och det gör man på samma sätt. Vi tar våra pilar och sen så ser vi till att de biter varandra i svansen. Så här har vi då den första, VA. Sen flyttar vi då VB så att den börjar där VA slutar. Och för att inte lägga den mitt på varandra så gör en liten markering här. Och säger att här slutar första pilen och andra pilen börjar på samma ställe. Och sen är motsatt riktad så ser det ut så. Och då ska vi då ta och dra en resulterande pil som går från där den första pilen börjar till där den sista pilen slutar. Och då kan jag välja att göra markering att första pilen börjar här. Det är precis på samma som där ställe. Och så går jag hela vägen dit. Här är slut i sista pilen. Då drar jag en resulterande pil. Det är en resultant. Som vi då kallar för VA plus VB. Och som vi märker så är ju den här resulterande pilen mindre, det vill säga kortare än vad VA är. Det vill säga vi kommer få en mindre hastighet åt höger, så den är riktad åt höger. Och hur gör vi då för att räkna ut det? Jo, vi tar ju VA plus VB. Och så sätter vi in då värdena VA, 7 meter per sekund åt höger. 7 meter per sekund åt höger. Och så adderar vi med VB, 3 meter per sekund åt vänster. Ja, om vi har 7 som positivt här, det innebär att vår riktning åt höger är positiv. Men då om man går åt vänster så måste man ju gå med negativ hastighet. Man går åt motsatt håll. Så därför borde vi få negativ 3. Och räkna ut det här, 7 adderat med negativ 3 är samma sak som 7 subtraherat med 3. Och det kommer 4 meter per sekund. Och som vi sett här att riktningen är då åt höger. Och det ser vi även på värdet
Och vektorn, eftersom den är positiv, positiv mot hög, positiv riktning åt höger. Hade det värdet blivit negativt, ja, då hade vi gått åt vänster. Eftersom det är ju då definierat som riktning där vi har ett negativt värde. Så här ser vi ett exempel med motriktade vektorer. Det fungerar precis på samma sätt. Man har två stycken vektorer i det här fallet. Man sammanbinder dem så att de biter sig själva i svansen. Och då tar man där den första vektorn börjar tills där sista vektorn slutar. Dra en resulterande pil. Och då får man ut den sammanlagda hastigheten. Så, vad kan vi säga om addition av vektorer? Jo, man vill att vektorer ska bita varandra i svansen. Så man ska egentligen bara få en enda sammanbindande pillängd. Och när man har fått att alla biter varandra i svansen, ja, då tar man från början på första vektorn till slutet på sista vektorn. Och så drar man då en pil mellan de två positionerna. För då får man då den resulterande pilen, det vill säga resultanten. Och vi ska se på exempel hur det kan se ut. Här har vi två stycken vektorer. Här precis samma vektorer. Vi ska nu lösa summan. Det vill säga vi ska ta och bestämma u plus v. Och hur gör vi då? Jo, till att börja med ska de bita varandra i svansen. Så vi måste flytta på någon av vektorerna. Och då kan vi välja att flytta på den här vektorn. Det får vi göra så länge vi behåller dess riktning och storlek. Så vi kollar hur lång den är, storleken och riktningen. Och sen så flyttar vi den till den andra pilen där den börjar. Och då väljer jag att sträcka den för att visa att vi bara har flyttat den här pilen, den här vektorn. Vi har inte skapat någon ny vektor. Så nu har vi då en sammanhängande pillängd. Och då tar man det från den första vektorn börjar till den sista vektorn slutar. Däremellan drar man då resultanten. Och i fallet är ju resultanten summan mellan de här två vektorerna u och v. Men hade det spelat någon roll vilken vektor man flyttar? Ja, vi kollar väl. Vi kan välja att flytta vektorn u. Och det gäller bara att hålla koll på storleken. Samt riktningen. Och så flyttar vi den. Så här har vi då vektorn u som jag väljer att sträcka. För att visa att vi bara flyttar vektorn och att det skapar någon ny. Och så tar vi från den första vektorn. Börjar. Till den sista vektorn slutar. Och så drar vi då en resulterande pil här emellan. Och här har vi då v plus u. Men det var ju u plus v vi skulle ut. Ja, då kan vi kolla här nu då. Storleken på dem. Ja, den verkar vara lika. Och så riktningen verkar också vara lika. Så det verkar inte spela någon roll vilken vektor man flyttar. U plus V verkar vara samma som V plus U. Och då finns det faktiskt en sats som säger. Den heter då kommutativa lagen för vektorer. Och den säger då att vid addition av två vektorer U och V spelar ordningen ingen roll. Det vill säga adderar vi U med V är samma sak som adderar V med U. Och det har vi då sett här. Vi ska ta ett sista exempel på addition av vektorer. Och nu har vi då tre stycken vektorer som vi ska addera. Och då vill vi då att de ska bita varandra i svansen så att vi får pilarna i en där följ efter varandra. Och hur gör man då? Jo, man måste flytta vektorer. Och då får man ju välja precis hur man vill. Bara man inte ändrar riktning eller storlek på vektorerna. Så jag kan välja att ta vektorn V, notera storleken på den, riktningen. Och så flyttar jag den så den började vektorn U slutar.
Så här har vi då vektorn B. Så nu har vi då två stycken vektorer som sammanbinder varandra. Men då vill jag även ha vektorn W med. Då tar jag storleken och riktningen. Och så flyttar jag den till där vektorn V slutar. Här har vi vektorn W. Och så det innebär då att där första vektorn börjar tills där sista vektorn slutar. Där får vi då våran resultant. I det här fallet summan mellan de tre vektorerna. Så den här pilen representerar då summan mellan U, V och W. Och det hade inte spelat någon roll i vilken ordning jag hade flyttat de här vektorerna. Jag får samma resultat oavsett hur jag hade gjort. Så nu ska vi gå igenom subtraktion av vektorer. Och när man tar subtraktion av vektorer då tar man reda på skillnaden mellan vektorer. Och vi ska ta samma exempel som tidigare. Det vill säga vi ska ha parallella vektorer men nu ska vi ta subtraktion av dem. Och då behöver vi vårt rullband som då har en viss hastighet. Och det symboliserar med att vi har en pil riktad höger, kallar den VA. Och då kommer vi ihåg att den hastigheten hade var 7 meter per sekund. Och riktningen var åt höger. Och sen hade vi en person som gick på det här rullbandet. Samma riktning, eftersom det var parallella vektorer. Med en hastighet som vi kallar VB. Och den här hastigheten var då 5 meter per sekund. Och den hade samma riktning, det vill säga åt höger. Det vi nu ska göra är att ta fram differensen mellan de här två vektorerna. Det vill säga vad är VA subtraherat med VB. Och det ska vi då göra genom att vi använder oss av pilar. Så då kan vi börja med att illustrera den här hastigheten VA. Som har en viss längd, det är en viss storlek och en viss riktning. Och sen så hade vi hastigheten på personen och det vi gör nu är att vi låter dem utgå ifrån samma punkt, de här två pilarna. Och här har vi då VB, samma riktning men olika storlekar. Och vi ska nu ta reda på skillnaden mellan de här vektorerna. Och det innebär då hur mycket måste vi lägga till på den här vektorn för att den ska bli lika stor som den här vektorn. Och då kan man ju kolla det genom att vi markerar hur mycket som fattas. Så ser jag att den här vektorn räcker hit på den här vektorn. Det vill säga att den här biten fattas. Och då kan man rita ut den resulterande vektorn där. Så att det är den här biten som fattas. Den kallar vi då för VA minus VB. Det vill säga vi går från där vektorn VB slutar till där vektorn VA slutar. Där vi har då att de utgår från samma ställe. Vad blir det om man räknar på det här? Ja, då tar vi VA subtraherat med VB. VA, 7 meter per sekund. Subtraherat med VB, 5 meter per sekund. Det är lika med 2 meter per sekund och riktningen då åt höger. Och det ser vi även här. Har vi då riktningen åt höger och det här motsvarar då 2 meter per sekund. Men hur gör vi då om vi har subtraktion av vektorer som inte är parallella? Ta ett exempel på det. Här har vi vektorn U och vektorn V. Vi vill veta differensen mellan U och V. Hur gör vi då?
Ja, så om de utgår från samma ställe så vet vi att vi ska dra en vektor från ena spetsen på den ena vektorn till spetsen på den andra vektorn. Men vilken riktning ska vektorn ha? Ja, då kan vi göra så att vi kan gå tillbaka till när vi hade parallella vektorer. För då hade vi då VA minus VB. Och då gick vi från VB, spetsen på den, till spetsen på VA. Från VB till VA. Och då kan det vara rimligt att anta att vi gör samma sak här. Vi går från spetsen på VB, därifrån till spetsen på U. Så vi går från spetsen på V till spetsen på U. Alltså får vi den här riktningen. Och då är det här som är U subtraherat med V. Och det finns en definition för det här när man har subtraktion av vektorer. Differensen U minus V av två vektorer är den vektor som går från spetsen av V till spetsen på U. Vilket jag visar här. Då tar vi U minus V. Det går från spetsen på V till spetsen på U. Så hur kan man sammanfatta subtraktion av vektorer då? Jo, subtraktion av vektorer, då utgår man från samma position. Har vi två stycken vektorer vi ska subtrahera, de utgår båda från samma position. Och sen så ser man vad är differensen. Ja, i det här fallet om man tar VA minus VB, då går man från VB till VA. Och då vet man direkt vilken riktning det är. Nu ska vi visa att den här differensen U minus V även kan skrivas som en addition, det vill säga U adderat med negativa vektorn V. Och till det behöver vi vektor U och V. Här tar vi då vektorn U och vektorn V. Och då kan vi börja med att ta differensen mellan dem som vi har lärt oss att göra. De utgår från samma position och det innebär att vi får så vi ska dra en vektor från V till U. Spetsen på V till spetsen på U. Då får vi den här vektorn. U subtraherat med V. Den vektorn ska vi visa att den även kan skrivas som den här summan. Men då behöver jag ut vad negativa vektorn V är. Ja, den är precis lika stor som vektorn V, men motriktad. Det är alltså en motsatt vektor. Då får vi ta ut storleken av riktningen. Och så får vi ta vektorn precis åt andra hållet. Så här har vi vektorn negativt V som utgår från den här positionen ner. Och det innebär att vi ska ta vektorn U, den adderat med den vektorn. Och då kan vi välja då att flytta vilken av de här vi vill. För när vi ska addera två stycken vektorer, ja då vill vi att de är sammanhängande. De biter varandra i svansen. Och då väljer jag att flytta den här vektorn så att den börjar, den här vektorn slutar. Och till det så behöver jag då veta storlek och riktning. Det får jag inte ändra på. Så då streckmarkerar jag den och säger att jag flyttar vektorn minus V hit. Och det innebär då att jag ska utgå härifrån och så hela vägen till där sista vektorn slutar dit. Och så drar jag då resultanten däremellan. Så det här är nu U plus negativt V. Och då kan vi kolla att den här vektorn har samma storlek och riktning som den här vektorn. Och det verkar det vara. Och vill man övertyga det helt så kan vi flytta någon av vektorerna så att den ligger precis på den andra vektorn. För då kommer man se att de har precis samma riktning och storlek. Så nu har vi då visat att differensen U minus V kan skrivas som U plus negativa V.